Vi håller på att tillverka då handsprit åt äldrevården här i Täby. För att all handsprit har då dirigerats om till sjukvården istället. Så då har de väldigt brist på det. Fick vi först tag på ett recept och började kolla igenom det och sätta oss in i det hur vi skulle tillverka det. Och sen körde vi en testomgång, så nu kan vi sätta igång ordentligt. Så det känns jättebra. Tills vidare kommer vi fortsätta. Vi har inte fått någon riktig siffra på hur mycket de vill att vi ska göra. Så vi fortsätter så länge vi har kemikalier. Det är viktigt att de äldre som tillhör riskgrupper och sånt, att de då får den säkra vård som de behöver.